Jag kom på att jag har glömt en detalj som jag ska fixa medan jag står här. Launch bar är nere. Var det någonting till på den punkten? Eller var det bara launch bar och sen connect? Launch bar ner. Och så... Nose wheel steering verkar inte funka medan launch bar är nere dock. Nej, det gör den inte. Så, då får vi vara väldigt, väldigt dramatiska här med styrningen. Nej, det här kommer inte funka. Wee! Varför hade jag inte inspelning på detta? Det oroar inte, det hade jag! Jag kommer förlora den där landningsställ, alltså. Take off trim. Klaffar är redo. Vi är låsta. Är du beredd? Ah, vänta, jag har inte datalänk. Och IFS. Så. Salut! Tredje gången gilt. Varningslampa i cockpit. Det var nog mitt glas. Där var dock en varningslampa i cockpit. Mycket bra. Ja. Första wiren. Jag kommer inte ihåg om det är bra eller dåligt. Nummer tre ska man väl sikta på, men vad fan. Ja, så där kan man ju också göra. Man kan misslyckas på det här sättet också. Jag tror att jag kommer ut för snabbt. Jag tror att jag kommer få betala priset för min fräckhet. Första wiren släppt. Jag är undan. Jag går runt. Wee! Ja. Jag har insett ett misstag jag gör i alla fall, men jag tror jag kommer in i fel vinkel. Så. Och första wiren som alltid. Vilket inte är bra, men det får funka. Bingo.